Jag ska ta och förenkla det här. Och det här som står här, det kan jag faktorisera med hjälp av andra kvadreringsregeln. Det här, det är detsamma som x minus 1 i kvadrat. Så det där kan jag skriva som det och så delar jag det med 1. Och så multiplicerar jag med inversen av det här, alltså 2 delat med x minus 1. Och då kan jag, när jag sätter det här på gemensamt bråkstreck, sådär, så ser jag att de här parenteserna är likadana. Så en av de här parenteserna mot parentesen i nämnaren kan jag förenkla bort. Så kvar här så får jag en kvot som är 2 x minus 1 delat med 1. Så egentligen kan vi också ta bort den här divisionstecknet, flytta likhetstecknet lite grann. Sådär.